Hej och välkomna till Troveria. Hoppas ni har haft en bra midsommarhelg och att ni fortfarande har det. Så till veckans V75 som går på Kalmar. Avdelning 1, medeldistans outstart. Här vimlar det av bra hästar och segerkandidater. Det är min första häst, nummer 3, Racing Rib med Adrian Colgini. På grund av att jag tror att Adrian tar hand om taktpinnen och leder från start till mål. Ska man gardera så får man i första hand ta nummer 2, Syotom Jet, som har bra läge. Kan få ryggledaren eller behålla spets om den vill jävla så. Och nummer 5, Hellpatrol, men den går ju med skor runt om nu, så därför har jag första häst nummer 3. Sen i andra hand nummer 2 och 5. Sen är det helt öppet, där bakom får man helgardera nästan. Avdelning 2, långdistans voltstart. Det är min första häst, nummer 7, Gardner Show. Mycket på kapacitet, med på läge också. Den kan hinna först fram och ställa frågan om att överta. Men ja, det är ju det. Den av ettan och tvåan som tar hand om taktpinnen där kanske vill köra i spets. Speciellt om tvåan tar hand om det. Så att mina första hästar är etta, tvåan, sjuan. Ska man gå vidare så får man ta nummer 8 såklart, Fortnox, men nu har knepigt spår och det är en knepig häst. Nummer 12, Hurricane Sillas, har toppform. Och nummer 13, Shocking Superman, som kan visa överlägsen om den fungerar. Men mina tre från grundraden, första hästar är ettan, tvåan, sjuan på grund av lägena. Avdelning 3, medeldistans outstart. Där Melby Free och Björn Goop blir stora favoriter. Väldigt stora. Ja, det förstår jag. Bra läge. Chans till spets och slut. Vilket det troligtvis blir. Men om Ultra Bright, Gina Meraz satsar för fullt där, så kan det bli hård öppning. Kanske snuvätan, lill chans på snuvätan på spets. Men jag tror inte det. Jag tror att Björn Goop fixar det. Därför lämnar jag den som ensam häst här. Första häst i alla fall. Mina grundrader. Ska man sen ta ytterligare så får man ta 3an Heaven Bocco, 4an Ultra Bright, 5an Gina Meraz. Och kanske 8an Colmy Brodda, som har jättebra form. Vidare avdelning 4. Medeldistans. Nej, ursäkta. 2640 voltstart. Där det i första hand tror jag stod mellan 1an, 2an, 3an. Den som tog hand om spetsen där. Mellan 1an och 3an har bra chans. Och 2an, Howdy Quick med Björn Goop, kan smyga där bakom. Men blir det konstig körning eller det är ju voltstart, så måste man ta med 9an Becker och 12an Titon Jordan. Men mina första hästarna är 1, 2, 3 till att börja med. Avdelning 5, kortdistans autostart. Där många snabba hästar deltar. Men i första hand så vill jag ha med nummer 1 som passar på distansen. Man slipper bli stum till slut den här gången. Nummer 1, Benedetto OP, Mika Fors. Nummer 2, Baron Frontline, som har perfekt smygläggare, spår. 2% bara. Nummer 3, Zakappa Green, som har också jättebra form, bra läge, 5% bara. Sen är ju risken att inte någon av dem håller spets, så kan 4an och 5an där komma efterhand. Så vill man ta ytterligare så får man ta 4an och 5an. 6an kanske. Och
nummer 11 såklart som är hårdspelad från bakspår, men det är ju bra kapacitet i den hästen. Men ändå 11 spår sommarbana. Ja, det kan bli rusning där framme så kan 11 vinna hur lätt som helst, men den här första hästen är i alla fall 1-2-3. Sen 4, 5 och 11. Nummer 6, avdelning 6 menar jag. Medeldistans autostart. Boston Wiesel. Nummer 1, Per Lennartsson. Den kan vara spets och slut där. Men jag har som första hästa nummer 4 och 7an. Och 7an på grund av att den kan snuva ettan på spets. Och kan leda hela vägen. Bara 9%. Den där går upp. Och 4 som har jättebra form. 1, 4, 7an. Första hand. Sen är det 5an. Rackham. 6an Easy Cash. Och 9an och 10an kanske. 9an Don Cash. Oscar Hello. Som man får ta med. Men mina första hästar är i alla fall 1an, 4an och 7an. Avdelning 7. Kortdistans. Autostart. Det är cockstyle. Kan ta revansch här. Det kan vara spets och slut. Fast jag är inte så säker på det. För jag stärker också snabb ut. Den har inte visat den startsamheten som cockstyle hade innan. De senaste starterna. Så jag är lite tveksam. Det kan bli en fällare. Men det är min första häst i alla fall. Speciellt för den hade ju ingen toppform under Elitloppet. Om den hittar tillbaka så är det ju kan vinna från utvändigt till och med. Men den har inte visat att den har gjort det så att och att startsnabbheten inte är densamma längre. Så att nej, första hästen är den i alla fall. Annars får man ta tvåan. Ja, nästan alla hästar. Sexan har en Boko. Intressant i ny regi. Kanske den som tar spets. Racing Mange. Faren Fas. Oj, jag får ta alla hästarna här. Alltså, det är helt öppet där bakom Cockstar. Så att, ja. Ettan och sexan kan vara en lurig chanslås. Annars någon av dem som tar hand om taktpinnen. Men min första häst är i alla fall Cockstar. Jag hoppas att den hittar tillbaka till bättre form. Så där mina vänner, det var grundraderna 40 kronor, ja. Jag kan bygga runt om här. Jag kan dra chansen att spela enkelrad. Det vet jag. Det var det i alla fall. Ha en trevlig fortsatt helg och bli bra med EM fotboll och ha vi heja på Sverige såklart. Och hoppas att de går åtminstone till semifinal. Yes, då så. Ha det gott i värmen. Ha det gott allihopa. Hej då.